Då ska vi göra om samma procedur, men nu ska vi skriva formeln för neutralisationen av oxoniumjoner som sker när man kalkar med kalksten. Så då måste vi leta rätt på var kalkstenen finns, och det är den här kalciumkarbonaten. Så CaCO3 plus ett litet tomrum här, och så har vi H3O+. Och så reagerar den då. Och vad bildas här då? Ja, okej. Vi har en karbonatjon. Karbonatjoner och vätejoner, de kan ju bilda kolsyra, alltså H2CO3. Och så sen har vi lite kalciumjoner och så får vi lite vatten här. Så vi får kalciumjoner. Vi får H2CO3. Plus vi får vatten. Så där. Okej, då tittar vi på vad det är som händer här då. En karbonat, den måste ta upp två stycken såna här väte för att bilda kolsyra här. Så jag måste ha två stycken såna där. Och då måste jag få två stycken där. Och en sån och en sån. Men jag har ju också... När den här reaktionen sker så får det också den här kolsyran. Och kolsyran, det är ju egentligen koldioxid som är löst i vatten. För H2CO3, den kan jag skriva som H2O plus CO2. Och det som kommer att hända när man kalkar, det är att den här kolsyran här då, den kommer att sönderfalla och bilda vatten och koldioxid som kan bubbla upp och från den här vattenlösningen. Så det här är egentligen ett litet mellansteg vad som händer. Så om vi ska titta på vad som händer här, nu får vi titta på att den här kolsyran kommer att bilda en vatten och en koldioxid. Så reaktionen blir följande. Att den här reagerar vidare och vi får Ca2+ plus vatten H2O plus CO2 plus två stycken H2O. Och de här två kan vi skriva ihop. Så istället för att skriva vatten där och vatten där, så kan vi sudda ett av de här vatten. Och ta de här två och skriva dem här. Så att istället för en så blir det tre vatten här. Så. Och det här brukar man kanske inte skriva så här i flera steg. Men man kan skriva det på ett kladdpapper så här, så att man får det lite snyggt. Så reaktionsformen. Blir, vi har CaCO3 plus 2H3O plus som bildar Ca2+. Och sen då så kan vi titta och se, vill vi ha vatten eller koldioxid först? Ja, det kanske inte spelar så stor roll. Då sätter vi koldioxiden först kanske, CO2 plus, så blir det 3 H2O. Sådär. Så där har vi reaktionsformeln då.